Det här är Fundersamson och han funderar så här. Vi bor alla i små askar. I den minsta asken bor här ingenting. I den större asken bor Fundersamson med sin lilla kompis Blä. I den ännu större asken bor Staffan. I den ännu större asken bor grannarna, Trapp-Ellika och Lasse. Och i den ännu större asken sitter hela världen och spelar på sin cello. Men den allra största asken är så stor att den inte har några väggar. Där ryms allt. Och det här är den allra minsta asken. Och i den bor här ingenting. Han är osynlig. Vad säger du? Johan säger, nu ska vi vara tillsammans i 1440 sekunder. Där bor du, där bor jag, och där bor här ingenting. En dag då du inte har något särskilt för dig, som nu, då du tittar på mig. Och jag tittar på dig. Då kan det hända att du hör någon som säger blä. Blä. Och en flöjt fnittrar för sig själv i trappan. Och en cello är på dåligt humör. Och ett träd darrar av spänning. Då kommer här ingentings funderingar. Farande någonstans ifrån till dig och mig. En, två, tre, fyra, fem. Vad håller du på med, Fundersamson? Jo, jag räknar mina leksaker. Blä, varför då? Jo, solen håller på att gå och lägga sig. Och då kommer tröttheten och då vill jag veta hur många leksaker jag har. Ja, men tror du leksakerna försvinner när du sover då? Ja, man kan aldrig veta. Blä, det tror jag inte. Ja, i alla fall så vill jag ha mina leksaker runt omkring mig. Jag kanske drömmer om dem. Vad heter dina leksaker? Gatlyktan? Amanda, elefanten och ekorren och så min lilla kompis Blä. Blä, jag är ingen leksak. Nej, men du är min smeksak. Blä, lägg av. Glöm inte mig. Ja visst, jag tröttheten min studsboll. Hela världen är också trött. Han håller på att sjunga sig själv till sömn. Skatan satt på taket, talte vid sina döttrar. Mor
ska vi i vinter bo? Vi fryser om våra fötter. Jo, vi ska resa till Danmark, köpa skor för en halv mark. Trom, trom, eller tromma, katten slog på tromma. Så hela världen gonga, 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 gonga. Och så somnade hela världen. Och solen somnade. Och grannarna i trappen, de sov nästan. Ja, nu ska jag bara ta och släcka. Var har du varit hela dagen? Först lekte du med mig i flera minuter. Och så blev jag så trött, så trött. Och nu har jag legat i ett hörn och gäspat. Man blir trött när man har studsat i nästan en hel dag. Ja, kom nu. Vi ska sova nu. Ja, låt oss göra det. Och så gäspade tröttheten. Och tröttheten smittade av sig på de andra askarna. Hör du, asken? Varför är du trött? Jag har arbetat mycket idag. Oj. Varför är du trött då? Jag har arbetat för mycket idag. Varför är du trött? Jag har ätit för mycket idag. Varför är du trött? Jag är trött på att vara trött. Varför är du trött? Jag gick och la mig sent igår kväll. Och du då? Jag vet inte. Och du då? Stör mig inte, jag sover nästan. Sov gott. Arma jag är så trött idag. Arma jag har en mun minsann som gäspa kan. Drömmen kom och Fundersamson drömde att han svävade ut i världen. Först kom han till klockan på väg. Men klockan på väggen
visade 8 igår? Eller var det idag? Eller i övermorgon? Man vet inte så noga. I drömmen kan klockan vara vad som helst. Från klockan till fönstret tog det en hel dag. Och i fönstret fanns Fundersamsons leksaker och någon annan som han nästan kände igen. Det är måndag, det är fredag, det är onsdag. Jag vill ha din Amanda. Är inte du Lasse i trappan? Jag står i fönstret, jag står i fönstret. Och nu tar jag din Amanda. Varför tog du min Amanda? Det är inte din. Jo, det är min. Det är inte din. Jo, det är min. Det är inte din. Jo, det är min. Det är min Amanda. Och så svävade Fundersamson vidare. Han svävade i 3 dagar. Och 3 nätter. Och kom till slut fram till ett berg med ett träd, en bäck och en hemlighetsfull grotta. Ett berg. Jag tycker det väldigt mycket liknar Trappelika. Nej, jag är ett berg. För i drömmen kan allting hända. Jaså? Varför är det så mörkt på berget? Berget sover. Får jag låna din ekorre när jag sover? Nej, det är min ekorre. Min eller din? Jag är ingens ekorre. Just nu kommer jag inte till dig. Jag kommer till berget. Kan inte jag få sitta på bergets topp och trumpeta? Nej, men du är ju min leksakselefant. Det får du inte. Min? Jag är ingens elefant och nu sätter jag mig på bergets topp och trumpetar. Jag gör som jag vill. Jag blåser trumpet. Det är det busigaste jag vet. Tut, tut, jag vill ut till hela världen. Tut, tut, kom ut. Tut, tut, kom ut. Tut, tut, jag vill ut till hela världen. Tut, tut, kom ut. Tut, tut, kom ut. Jag vill ha tillbaka mina leksaker. Jag vill ha tillbaka mina leksaker. Lugnare Fundersamson. Du har ju dina leksaker runt omkring dig. Amanda och elefanten och ekorren. Du har drömt alltsammans. Har jag drömt alltsammans? Blä! Någon annan kan få leka med dina leksaker någon gång. Jag drömde så konstigt. Jag drömde att elefanten och ekorren hamnade på ett berg och Amanda hos en stare utanför ditt fönster. Blä! Hur såg berget ut? Jo, det hade långt hår och ett träd och en bäck och en hemlighetsfull grotta. Blä! Det var nog Trappelika som var berget. Hur såg staren utanför mitt fönster ut och Fundersamson? Jo, han hade långt hår och skägg och kvittrade som en fågel. Jag undrar
vad min dröm betyder. Blä! Måste betyda att någon annan vill leka med dina leksaker, inte bara du själv. Blä! Elika, Lasse i trappan, vill ni leka med mina leksaker? Tss, Anders Hansson, de sover. Du får ge dem dina leksaker när de har vaknat. Grannarna sov. Alla sov. Askarna sov nästan. Den enda som inte sov var pösmunken med sin ask. Ja, jag förstår inte. Jag kan inte sova. Ingen får ta mina saker i asken när jag somnar. Nej, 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 pösmunken. Det är ingen som tänker ta dina saker. Oj, vad mycket du har. Två bilar. Två mostrar. Och fem flaskor saft. Och 1000 kronor. Och en kristallkrona. Och 7 morgonrockar. Och 3 dockor. Nej, du har för mycket prylar, pösmunken. Det är därför du inte kan sova. Ingen får ta något i min ask. Nu måste jag försöka sova. Hör ni det? Ingen får ta något. Det var en gång en pösmunk. Han sov ej särskilt bra. Nej, nej. Han samlade på allting. Han ville allting ha. Ja, ja. Allt är mitt. Inte ditt. Allt är mitt. En moster är mitt. 4 mostrar. Mitt. En bil är mitt. Allt. Saft är mitt. Köttbullar är mitt. Men var gång som han somna och drömmen knacka på, då pyste alla prylar vår pösmunk samlat på. Kom tillbaka. Kom tillbaka. Hallå, hallå, kom tillbaka mina prylar. Det är ju mina, inte dina. Mina, allt är mitt. Han vaknade på stubben och kolla varje sak. Han kunde inte somna. Var är de? Han blev ett riktigt vrak. Kom tillbaka mina prylar. Sådär ja. Sådär ja. Allt är mitt. Så därför sov han illa. Vår pösmunk som har allt. Allt är väl här. I drömmen har man inget. Vi blir här. Ja. Men drömmer nog om allt. Jag kan inte sova. Jag somnar aldrig. Så samla ej på prylar som pösmunken har gjort. Då sover du så illa. Som pösmunken har gjort. Oj, det var 10 år sedan jag somnade sist. Jag somnar aldrig, jag blir ett riktigt vrak. Vilken pösmunk. Om pösmunken som har så mycket prylar har så svårt för att somna, då måste ju här ingenting sova väldigt gott som nästan ingenting har. Är du där, här ingenting? Jag drömmer. Jag kan inte se att du drömmer. Din ask är så liten. Jo, jag drömmer om allting. Titta ner får du se. Får jag titta, Fundersamson, ett litet tag? Jag ser ingenting. Nej, jag har ingenting. Men när jag sover fylls min ask med drömmar. Nu ser jag. Här ingentings ask är det minsta du sett. Och han själv är så liten som så. Men han finns där ändå. När han drömmer ryms solen. Ask, Elika,
Lasse alla får plats. När han drömmer får vi alla rum i er ingentings lilla rum. En kossa som hoppar på hornen, ett husgård på huvudet, en skorsten på ett hus där det bodde en jätte. Och de skorstenarna måste vara jättestora och får ändå plats i hans lilla ask. Fast hans ask är så liten som så, ryms vi alla där ändå. Vi låter honom drömma vidare. Thank you.